kanske han ska stanna. Jo, men nu kör man rätt säkert att man alltid gör helt logiska. Det systemet stängs också av 6 timmar efter det att den här transponder och det andra hade stängts av. Därför kan det ju inte ha varit ström. Så tränga sig in där. Var är det? Vänster? Ja. Det var det jag tänkte göra.